Hej Loke. Hej. Tjena. Loke. Toell. Loke. Solpanel. Solpanelerna. Ja, nu har vi haft solpaneler i 4 år. Produktion. Ja, det har gått bra med produktion i år. 15 megawattimmar har vi producerat. Ska jag berätta mer? Ja, jag ska berätta mer. Då kör vi med den här videon, va? Då kör vi. Vi har 74 svarta paneler från Perlite. Varje panel är 1,6 kvadratmeter stor och kan producera upp till 300 watt. Det blir därför en installerad maxkapacitet på 21,6 kW peak. Eftersom vi har solpaneler i 3 väderstreck får vi i praktiken en maxproduktion på runt 12 kW, men som sträcker sig över en längre period på dygnet. Vi har 39 paneler i 2 strängar på framsidan av huset mot öst. 14 paneler på fasaden mot söder. Och 21 paneler på baksidan av huset mot väst. Växelriktaren är en 4 amp energihub på 17 kW. Jag har byggt ett eget system som integrerar 4 amp växelriktaren med vår billaddare. Detta gör att vi kan maximera laddningen av bilen från egenproducerad el. I alla fall när elpriserna är på normala nivåer. Ibland är det mer lönsamt att sälja elen och köpa billigt på natten istället. Vi kollar mer på detta senare. Hur mycket el har vi producerat och förbrukat under 4:e året med solpaneler? Förbrukningen gick upp till 21,7 megawattimmar, lika mycket som förra året. Den totala produktionen nådde 15 megawattimmar. Det är 12% bättre än förra året. Av dessa 15 megawattimmar förbrukade vi 5,3 megawattimmar själva, så kallad egenförbrukning, som visas här i gult. Det är elen som har producerat, men som vi har använt i hushållet och som därför inte kommer ut på nätet. Produktionsöverskottet på 9,7 megawattimmar har vi sålt och sedan köpt tillbaka. Det visas här i grönt. Och sedan har vi resterande 6,7 megawattimmar som vi har köpt från elbolaget som vanligt kan man säga och som visas här i blått. Av de 21,7 megawattimmar som vi har förbrukat har 3,9 gått till att ladda bilen. Det är runt 18% av vår förbrukning som går till att ladda bilen. Så i år har vi förbrukat 21,7 megawattimmar, producerat 15 megawattimmar. Således har vi själva producerat 69% av all el vi har förbrukat. Förra året var vi på 61%. Så jakten på att nå 100% fortsätter. Hur funkar det när man köper el? Huset är kopplat till elnätet som ägs av en nätägare. Nätägaren kan man inte välja utan beror på vem som äger nätet där byggnaden finns. I mitt fall är det Partille Energi som äger nätet. Nätet i Sverige är 3-fas, det vill säga det kommer el 230 volt i 3 ledningar. Vissa apparater som behöver mycket el som värmepanna eller elbilsladdare kan dra el från alla 3 faser samtidigt. De flesta apparater man har hemma använder bara en fas. Elektrikern som gör elinstallation gör en grov fördelning av de 3 faser till de olika uttag som finns i huset. Och det är inte ovanligt att en fas används mer än en annan i praktiken. I mitt fall är det fas 1 som används nästan dubbelt så mycket som fas 3. 4 amp växelriktare kan fördela om energin mellan de 3 faserna, så kallad fasbalansering. Partille Energi har höjt abonnemangsavgiften från 1445 till 1590 kronor per år
en höjning med 10%. Man betalar för varje överförd kilowattimme. Priset i år har höjts från 24,75 öre till hela 34,25 öre per överförd kilowattimme. En höjning med hela 37%. Energiskatten som går till staten via nätägaren har höjts med 9% från 45 till 49 öre per kilowattimme. Och så har vi effektavgiften. I den här representationen visar jag elen som bollar med olika storlekar för att representera ström. Ju fler maskiner igång samtidigt, ju desto större boll, det vill säga större effektuttag. Effektavgiften betalas baserat på den största bollen som har passerat under månaden kan man säga. Avgiften är kvar på 29,50 öre per kilowatt. Elbolaget kan man välja fritt i Sverige. Jag köper el från Telia Energi som har enbart sålt grön el från vind, sol och vatten sedan länge. Priset för Telia första abonnemang är kvar på 45 kronor per månad. Och så betalar man för elen man köper förstås. Vi har ett rörligt avtal med timpris som baseras på Nordpolspriser, det så kallade spotpriset, plus 5% pålägg. På nordpolsgroup.com kan man se elpriset per område i Sverige. Göteborg tillhör zon 3. Sverige har de lägsta elpriser i Europa tack vare energimixen vi har i Sverige. Kärnkraften utgör en baskraft tillsammans med värmkraft och solel som visas här som ospecificerat. Sedan har vi vindkraftsel som är billig men som är lite väderberoende. Och så har vi vattenkraft som man kan styra över och som kompletterar med elen som vi behöver. Genomsnittspriset per kilowattimme blev 1 krona och 47 öre för oss under fjärde året med solpaneler, 5% billigare än förra året. Om man lägger ihop alla kostnader blir genomsnittspriset 2,21 per kilowattimme inklusive elpriskompensation och 2,57 utan. Första året var genomsnittet per kilowattimme 1 krona och 41 öre, så man ser att elpriset har gått upp ordentligt. Här är fördelningen av kostnaderna för varje månad. Månaderna med hög solproduktion har en större del med fasta avgifter eftersom vi köper mindre el tack vare den höga egenförbrukningen. Vintermånaderna, då är det tvärtom. Vi köper mer el och då blir de fasta avgifterna små i proportion med annat. Elpriset står för en stor del av kilowattimmepriset i augusti och september. Men elpriskompensationen från staten hjälper till att få ner stapeln en hel del. Vad fick vi för ersättning för elen vi har exporterat till nätet? En del av elen som produceras av solpaneler förbrukar man med en gång. Det är det man kallar för egenförbrukning. Resten säljs till elbolaget. Men man får även en liten ersättning, så kallad nätnytta, från nätägaren som tack för att man bidrar till elförsörjningen. Partille Energi betalar numera 7 öre för varje kilowattimme jag pushar ut i deras nät. Att jämföra med de 34,25 öre som de tar för att transportera energi när jag köper el. Men 7 öre är ändå bra då normalpriset är 2 öre per kilowattimme. Så tack Partille Energi. Jag säljer elen till Telia på spotpris plus 10 öre. För fjärde året med solpaneler blir genomsnittspriset 1,59 kronor per kilowattimme. Förra året fick jag nästan 1 krona per exporterad kilowattimme. Så 60% bättre ersättning från elbolaget blev det i år. Värden för ursprungsgaranti är ännu lägre än förra året. Så jag fick 7,2 kronor per megawattimme som ersättning för ursprungsgaranti. Synd tycker jag, då ursprungsgaranti var ett bra incitament att registrera sin anläggning så att elen man producerar som privatperson stämplas som solel. Som privatperson med solceller hemma räknas man som mikroproducent. Då ska man ha mindre än 63 ampere i inkommande el. De flesta hus har 23 eller 25 ampere, så det är nog inga problem.
Men så ska man exportera mindre än 30 megawattimme per kalenderår. Och man måste exportera mindre än vad man köper på ett kalenderår. Som mikroproducent har man rätt till skattereduktion på 60 öre per kilowattimme. Räknar man ihop alla dessa inkomster blev det ett försäljningspris på 2,26 kronor per kilowattimme, vilket är 35% bättre än förra året. Hur såg det ut med pris för köpt el jämfört med ersättningen jag fick för sålt el? Nu när elpriser kan fluktuera så pass mycket på en dag är det viktigt att välja tider för matlagning, dusch, ladda bilen och annat som är energikrävande till de perioder på dygnet då elen är billig. Eller när man producerar tillräckligt med solel förstås. Det försöker vi göra här hemma. Vi får hjälp av mitt program som visar aktuellt läge och som även styr laddningen av bilen. Så här blev det per månad för köpt el. Elpriser var som högst augusti och september. De fasta avgifterna är med i den grafen. Dock behövs abonnemang både för att köpa el och sälja el. De fasta avgifter redovisas tillsammans med köpt el på fakturor, men vi gömmer bort dem nu för att kunna jämföra mer rättvist. Och så här blev det per månad för sålt el. Höga ersättningar augusti och september här med. Men även november där man för första gången fick mer betalt för exporterade el än för köpt el. Skattereduktionen har en viktig del i kalkylen och det är mycket tack vare den att det är lönsamt för privatpersoner att investera i solpaneler. Skillnaden för priset mellan köpt och sålt har minskat i år. Och så har vi frågan om när det är värt att sälja och köpa tillbaka istället för att maxa egen förbrukning. Det är inte helt lätt att svara på eftersom det finns cirkulära beroende. Om man köper och säljer mer så blir det högre överföringsavgifter och effektavgifter. Det varierar även mycket månad för månad. Men vi kan kolla på hur det ser ut på ett ungefär för min del. Vi går plus på skatten när vi säljer och köper el. Vi fick 15 öre per kilowattimme år 1, 2 och 3 men är numera nere vid 13 öre i år. Vi förlorar förstås på överföringsavgiften och effektavgiften. Så för att tjäna pengar på att sälja och sedan köpa tillbaks så behöver prisskillnaden mellan köp och säljtillfälle vara minst det värde som anges med den blåa linjen. År 1 och 2 var elpriserna under en dag rätt konstanta, så det var lite svårt att nå 16 öre skillnad. Numera behöver skillnaden vara mer än 31 öre, men priserna kan växla så mycket som flera kronor på en dag. Och vid dessa tillfällen är det bara att sälja så mycket som möjligt och köpa sedan tillbaka när elen är billigt. Så vad tycker du, Luke? Är det bra med solpaneler? Ja. Ja, det är en bra investering. Ja. Det har gått jättebra i år för oss med solpanelerna. 70% av all el vi har förbrukat har vi producerat själva. Precis, bilen 3,9 megawatt har den förbrukat. Nästan 20% av totalhuset. Det är rätt mycket. Så det är bra att ha solpaneler när man har en elbil. Färdigt. Är vi färdiga nu? Tack. Tack för att ni tittade Tack på för oss. tittarna. Vi ses nästa år. Bye bye. Hej, bye bye, hej då.